16. 16. 16. Godišnja doba i vrijeme. Årstider och väder. Årstider och väder. Ovo su godišnja doba. Det här är årstiderna. Det här är årstiderna. Proljeće, ljeto. Våren, sommaren. Våren, sommaren. Jesen i zima. Hösten och vintern. Hösten och vintern. Ljeto je vruće. Sommaren är varm. Sommaren är varm. Ljeti sija sunce. På sommaren skiner solen. På sommaren skiner solen. Ljeti rado idemo šetati. På sommaren går vi gärna ut och promenerar. På sommaren går vi gärna ut och promenerar. Zima je hladna. Vintern är kall. Vintern är kall. Zimi pada snijeg ili kiša. På vintern snöar eller regnar det. På vintern snöar eller regnar det. Zimi rado ostajemo doma. På vintern stannar vi gärna hemma. På vintern stannar vi gärna hemma. Hladno je. Det är kallt. Det är kallt. Pada kiša. Det regnar. Det regnar. Vjetrovito je. Det är blåsigt. Det är blåsigt. Toplo je. Det är varmt. Det är varmt. Sunčano je. Det är soligt. Det är soligt. Vedro je. Det är klart väder. Det är klart väder. Kakvo je vrijeme danas? Vad är det för väder idag? Vad är det för väder idag? Danas je hladno. Det är kallt idag. Det är kallt idag. Danas je toplo. Det är varmt idag. Det är varmt idag.